God morgon till en ny vlogg. Och Josefin är lika glad som vanligt att kameran kommer fram. God morgon. Oj, där var du. Klockan är typ 6:30. Och vi ska åka hem nu. Vi drar ifrån Jordanien om 1,1 minut. Vid klockan 7 så ska vi vara i lobbyn och träffas. Fan, kommer jag ut här då? Please double lock the door. Ja, ja, men... Vad betyder det då? Josefin, vad betyder det? Jag vill känna hur varmt det är ute. Jag förstår ingenting, jag blir tokig. Och är dörren då? Där är för fan dörren. Jaha, okej, okay, jag var på helt fel ställe alltså. Tack snälla, mitt hjärta. Margareta och motgångar tidigt på morgonen, inte min grej. Jag ville bara, jag hade inte varit ute här, jag ville bara gå ut här. Det har varit en helt fantastisk resa. Men jag måste ju också säga att målet med dagens vlogg är definitivt åka hem till min Fredrik och min hund. Och jag är väldigt taggad på det. Alltså extremt taggad. Mina små pluttar. Hur som helst så ska ni få följa med idag igen. Ska vi se om den här dagen blir om man är lika... Åh, då har man väska. Oh, om man är lika peppig och glad som man var när man åkte hit. Tror du att det kommer vara det, Josefin? Man är lite mer sliten nu alltså. Lite studentrese-vibe, fast ändå inte. Alltså den här tröttheten man är efter en gruppresa liksom. Mm. Bara för, alltså, man är ju så trött av allt man har sett också. Det har varit... Alltså gud, vi har ju lärt oss mer den här veckan än vad man har gjort i skolan liksom. Så, shit ja. Verkligen. Så ja, man är lite sliten, men ja, nej, det är lite vemodigt faktiskt. Lite båda delar. Oh, ja. Lite hem men ändå inte liksom. Ja, 100%. Jag längtar mer hem än inte. Josefin, she is lying. Jag bara skojar. Det ska bli så skönt. Eller det ska bli skönt att komma hem, det ska bli roligt att komma hem. Men framförallt så saknar jag min familj, så jag håller på att smälla av. So I am very excited to go home. Men det är ju tyvärr en hel dag till dess. Så ni får följa med, så får vi se hur mycket vloggande det blir en dag som denna. En kvart senare så är grisarna igång. Går det just sen, får du ihop allt? Ja, jag är faktiskt färdig nu. Ja. Alltså min byxa har krympt 65 storlekar i tvätten. Jag undrar om det är jag eller en viss herre som jag lever med som har tvättat för varmt, men jag misstänker att det är jag. Och jag ser nu ut som en liten pojke i den här. Oj, det är en timme till flygplatsen i alla fall. Så det är inte farligt att vi skulle få en frukostbox och äta i bilen eller på flygplatsen. Så det är pretty nice. De här två bossarna inte bara först, utan vi fick väskorna bara. Josefin har fått en sån jävla frukostbox. Sitt ner, Josefin. Slå dig ner. Känn dig nerslagen. Känns det bra? Ja, det känns bra. Faktiskt. Vad bra. Jag är lite trött. Kolla bara vilken jävla morgon. Jag hade gärna legat här en dag till alltså ändå. Ja, oh, jag har varit just att ligga här. Jag har för övrigt jättemycket tandvärk. Har det. Alltså jag har ganska mycket problem med mina tänder. Det vet ni kanske om ni har varit med lite länge på min kanal. För att jag har väldigt mycket sprickor i mina tänder för att jag biter ihop. Och det betyder också att jag har väldigt många lagade tänder. Och jag är ganska säker på att en lagning här nere på högersidan har släppt. Och det har gjort lite ont i typ 2 dagar. Idag jätteont. Men jag är glad över att det vi liksom är på väg härifrån. Jag älskar att lipstinen inte är borta, Josefin. Nej, så är det. Så är det. Snyggt. Mm. Så är det med det. Jag och Sebastian är på samma sida, vi kokar nu. Nu är de andra 15 minuter sena från utsatt tid. Och när det gäller fan flyger ni. Då ska man vara i tid. Ja, speciellt att det är de som inte, eller de som har varit i tid, eller resan är helt plötsligt inte i tid. Ja, man blir lite irriterad. Lite? Jag blir mycket irriterad. Det är dags att börja öka nu lite. Ja, verkligen. Du får Jordanien i 4 veckor. Nej, men det orkar inte jag. Jag vill hem till min hund och min kar. Shit. Hem till köttbullar. Ja. Ja. Jag vill ha en sån jävla rostad macka med herrgårdsost och smörgåsgurka. Det vill jag ha. Kaviamacka nu faktiskt. Oj. Vet, nu är det så här. Nu är vi typiskt svenska på semester. Ja. Nu ska vi ha våran mat hemma. Ja, det är dags nu. Det har gått en vecka. Här står grabbarna på kring.
Och här har jag fått hjälp med min väska. Så jag slipper härja på egen hand. Mm. Och nu ska vi åka. I buschen. Sista gången. Buschen. Nu när grabbarna har satt sin sista potatis. Är det något du vill säga till vloggen? Ja, Alex. Vi kan ju säga så här att efter den här resan kan vi fortfarande konstatera att män är ju fortfarande bara män. Ja, de är ju fortfarande det sämre precis, så att säga. Så är det ju. Men ja, Sebastian är ju då undantaget. Han har både varit i tid, han har varit trevlig. Ja, alla de grejerna som är något att ha. Bra Ida! Lock him down, quickly bitch! Han kan dansa. Ja, det kan han. Mm. Jag är ledsen grabbar, ni har då att liksom växa. Men det är bra, livet, man växer och så. Fortsätt släng tallrikar på män. Ja! Vi pratar väl inte om Ahmed nu? Ja, det är väl Ahmed, det är ju gud, han räknas inte. Yes! Ja, efter gårdagen ser han tyvärr svårslagen. Ja, ni har inte, ni hade aldrig en chans, grabbar. Nu har vi första farvälet med Fadi. Okej, nu är vi alltså inne i flygplatsen. Och vi ska försöka ta reda på vart vi ska någonstans. Jag tror vi ska in. Nu i alla fall är vi på flygplatsen. Vi har sagt då till våran driver och Fadi. Så himla söt. Ja, vilken fantastisk guide vi har haft verkligen. Ska ni någonsin till Jordanien så vet ni vart ni ska kontakta. Han kör ju guidade tourer både korta och långa. Inte nödvändigtvis en vecka så här, utan du vet en dag, en två dag. Ni fattar. Nu i alla fall så ska vi genom någon typ av mini-security typ för att check in. Men nu måste jag lägga ner kameran för att jag får inte filma vid passportkontrollen. Så vi ses snart. Nu så löser det sig. Jag fick till mig från vakten ute i, vad ska man säga, stora rummet att jag inte skulle vlogga. Men här nu går det bra. Det här är alltså business-skiten och här sköter de allting åt oss. Som sagt, de har snällt uppgraderat oss den här resan, vilket är crazy. Och det är så roligt. Så nu är liksom själva, ja, här sätter man fint och checkar in hos oss. Och nu har vi fått våra boarding pass. Jag lämnat ifrån mig väskan. Men nu ska vi då gå igenom immigration och se om vi kan få komma tillbaka till Sverige. Vad tror du? Gar. Kommer komma tillbaks. Ja, fan vad gött. Så det känns ju skönt att allt har löst sig. Och sen flyger vi som sagt klockan 11. Så det ska bli väldigt, väldigt skönt. Jag ska sova som en liten bebis på flyget alltså. I am tired. Räknar du ut hur många bärs vi hinner fram till 11? Åh, fy fan. Sex. Jag vet inte vad klockan är. Jag behöver en halv nio. Ja, okej. Det blir tungt. Nu är vi igenom säkerhetskontrollen. Det gick ju utan några större smärtigheter. Jossan fick en koll. Hon blev patted down, så att säga. Men... nu ska vi till loungen, tror jag. Där, hörni. På gyllene bågen ska jag ta med Josefin om några minuter. Och se till att hon blir väl omhändertagen. Och här ska jag ta väl hand om mig själv. Jag vill ha en vanlig jävla iskaffe, vill jag. Men nu ska vi gå upp här till loungen bara. Lämna våra grejer, sitta ner lite, dricka lite Fanta kanske. Här är det alltså, The Crown Lounge. Gillar står bara som ett rövarsel. Kaffe och pizzeria, bar och bistro. Alla bara, kaffe och pizza, Jirre bara. Fuck you guys. Vi hittar en, låt oss sätta ner eller? Ah shit, fick en fin lounge alltså. Snacka om att göra oss glada och sen ledsna. Jossan bara håller på att kissa ner sig såhär. Men tyvärr hade glassmaskinen bara öppet mellan 13 och 5. Och nu håller vi på då. Vi ska se, gud vilken stor lounge. Och fint, man bara sitter här liksom över taken. De käkade ju glass, det måste ju finnas glass då. Ha? De käkade glass. Ja men det finns väl någonstans kanske. Iskaffe. Ah oh, shit, det vill jag ha. Vad vill du ha? Två triple cheese. Ja. Okej. Ni hör ju vart vi ska. Jag älskar att vi går upp i en första klass lounge. Det är mat överallt och vi bara, nu går vi till Donken. Ja, men alltså jag kan inte äta. Jag kan inte äta på tors en dag till liksom. Det är hur gott som helst, men jag kan inte mer. Nu måste ha en liten bar, något som bryter av lite grann bara. Som pommes och en sliskig burgare eller? Ja. Jag vill ha chicken nugget. Jag vill ha nugget. Ja. Som sagt, vi var uppe vid loungen i exakt 2 minuter. Nu bara, vad tar jag? Jag skulle vilja ha en liten Starbucks faktiskt.
Men jag ska ta en donker först och se vad som finns. Jag beställde i alla fall en McDonald's pickup. Lite nuggets och jag ville testa en burgare också som jag kanske inte tror att jag gillar, men jag tog den i alla fall. Tjejerna var besvikna för att de hade bara kyckling på menyn, alltså inga kötthamburgare och ingenting. Och breakfast, men det fanns inte toast, så Jossan var ledsen. Men de gick till Starbucks och kollade om det fanns något bättre där. Annars får de ju äta det som finns på loungen, det finns ju jättemycket gott. Det är ju bara att inte... ja, det är klart liksom. Okej, lite nuggets, lite sån här. Ida äter pommes. Och det här är en spicy chicken burger. Jag kanske skulle ha öppnat den innan jag började vloggen, men... Oj, den såg sliten ut. Det är bra, Ida. Ta en för laget. Lite bättre. Mycket bra. Men det är ju ingenting på den, eller? Jo, där är den. Kycklingen var på sidan. Shit, jag bara skojar, eller har du fått gett mig en spicy chicken någonting, någonting utan kyckling här? Var pommesen bra, eller? Det där är en... Vad bra. Smakar som vanligt. Känns det som hemma nu, Johi? Ja, lite. Björn. Okej. Nuggetsen var precis som svenska nuggets. Lite mer crispy. Och vitlökssåsen smakar också precis som... Vad är smaken? Han köper parfym till sin fru. Är det sant? Det är jävla parfym. Det jävla burgare. Den var extremt stor. Shit. Vad är det på? Jag ser ju jättesmaglig ut. Nu tycker jag att ni är negativa med min burgare. Det är ingen sås på. Nej, det är ju inte. Fem timmar hem med de här liksom. Ja, jag tar tre veckor, eller tre stora vodka innan vi går på, sen däckar jag bara. Jag tänker att jag gör så. Den här var inte spicy alls, det är ingen sås på den. Men den var helt okej god. Jo, det är så. Det är så. Mm. Ja. Jag är besviken att du inte kan cheeseburgare alltså. Ja, så frukt. Nu kan jag tänka bara, jag hittar inga hamburgare i menyn. Vet du, enda gången jag blivit positivt överraskad av McDonald's spicy Sydafrika. Mm. Då hade de en spicy cheeseburgare. Jalapeno cheeseburgare. Som min kompis hade sagt att den här är jättebra. Och stark. Och den var det? Och den var skitstark. Nice. Jossan är nöjd nu med munkarna i alla fall. Jag vill hålla med dig. Jag vet inte varför, det är bekvämast. Nu går vi här genom loungen igen och ska ner och touchfria lite. Jag ska köpa någonting till Fredrik och du ska köpa en souvenir, eller? Ja, en souvenir och något till mamma kanske. Något till mamma, kanske något till Karjo. Kanske något till Karjo, beroende på vad jag hittar. Men något... Jag måste ha kylskåpsmagnet. Kylskåpsmagnet? Ja, det skulle jag ju köpa till Petra, det var jättedumt. Man tänker alltid, det tar jag imorgon, så tar jag imorgon. Tänker jag nästa, ja, precis, vi tar det nästa stånd. Ja. Och sen så... Det är plötsligt så tar stånden slut. Ja, det är ju allt för tråkigt. Men det kommer ett nytt. Ja, visst. Alltså, just det fint. Det är det. Taxfree i alla fall är väldigt, väldigt stor på den här flygplatsen. Alltså väldigt, väldigt stor. Kul tycker jag. Jag ska köpa lite choklad till resan. Jag vill ha en Toblerone. Här finns det också liksom... Electricity tänkte jag säga, elgrejer, locktänger, travel, selection. Har vi alltid så här då, Josefin? Men den här gången till vårat försvar har vi, jag har på riktigt köpt en enda grej på hela resan, ja. De där hårda parfymerna. Ja. Det är allt jag har köpt i en... Det var jag man i början av resan. Ja. Jag insåg också att jag kan inte köpa någon dricka här till Fredrik. Jag hittade några jättefina, man kan ju inte göra det för att jag ska ju gå ut från säkerhetskontrollen när jag kommer till Arlanda för att gå in igen på rätt terminal. Och det kommer inte jag kunna göra med dricka. Så det får fan vara utan, jag är ledsen älskling. Nästa gång. Ja, de har precis köpt svindyra magneter. Vad kostade sett magneter? De kostade... 13 jordanska, så det är ju typ 200... Ja, minst. Nej, det är 200 spänn. Ja, det är det. Ja. Shit. Istället för att man går och köper 10 magneter för en i Petra. Ja, är det spöredis? Nu ska vi gå upp och börja hämta våra grejer och sen ska vi börja röra oss mot planet relativt soon. Nu är vi på väg till gaten. Grabbarna här planerar mitt och Fredriks bröllop för fulla muggar. De är igång. De säger att jag måste lock Fredrik down. Det var för att jag såg min
telefon att robotdammsugaren går hemma och var precis cleanup completed. Ja, vi ser hur det här, du är ett kap. Så jag sa det, nu städar han undan alla bevisen efter ungkarsveckan. Mm. Det är en väldigt, väldigt fin flygplats ska jag säga. Eller hur, Jossan? Ja. Sjukt fin, stort utbud, sjukt fräscht. Och det här är liksom borta vid gitarna liksom. Det är otroligt fint och fräscht. Som sagt, det är ju lågsäsong nu så det är väldigt, väldigt lugnt, men otroligt härligt. Jag ska få åka hem. I'm excited. Very excited. Shit, alltså, så trött nu. Nej, jag kommer, vi är jättepigga nu. Vad ska vi göra utan varandra? Det kommer vara så tufft det här. Du ska göra dem lite taskig, nej. Ja, nej, men jag kommer vlogga till dig varje dag. Så att ja, du ser hur tråkigt vi har det. Det hoppas jag. Här har vi tråkigt, här har vi klimat. Bara pasta, pizza, Juan och Roberto. Jag vill inte följa med, men jag vill gärna att du stannar hemma med mig. Jag undrar dig inte det. Jag ska leva mitt live. Det tror jag det. Vi fick sköna säten nu också. Så får vi sova lite. Är du trött, Josis? Ja, lite grann. Lite mör. Är du arg om jag tar vaken? Nej! Så fan. For you, my friend. Everything. Åh, nu sitter vi alltså på flygplanet. Vi har fått businessplatser alltså. Och som sagt, business på de här flygen är väldigt, väldigt härligt och så. Men de är inte dunderlyxiga, men det är väldigt, väldigt mycket plats. Alltså det är som ett helt annat spel när man flyger alltså. Det är full boarding på gång. Jag hoppas att vi lyfter snart, men det ska bli så skönt. Alltså jag kan inte säga det nog, att åka hem. Alltså vi har haft så roligt. Jag ser så mycket fram emot att vi har fått se de här vloggarna alltså. Jag hoppas att ni har gillat dem jättemycket. Men vloggarna är inte riktigt slut där än. Ni kommer få följa med mig ända tills jag åker hem. Are you excited, my girl? I'm so excited. Kan du ge en snabb recension på de där hörlurarna? Är du nöjd eller? Jag är sjukt nöjd faktiskt. De är... Jag tycker att de är så jävla dyra alltså. Du är också så nöjd där ju. Apple. Är de bra? Är du nöjd? Ja. Shit, för jag har dem här och jag älskar dem. De är svinbra, men de här börjar ju upp. Jag är lite sugen på dem. De är värda, det vet jag inte. Men, vad kostar de? 7000? Ja, nästan 8 va? Wow! Vad hör nu då? Jag tror jag köpte dem där för 3. Men visst har de stänga? Ja, det vet jag inte om jag tycker. Det tror jag. Men du har de ljusa va, eller? Mina har blivit ett smink. Ja, du får ha lite micellärvatten och... Jag var lite rädd för det, jag håller dem satta. Att jag skulle stötta ner dem. Men de blir också då blir så... Ja, jo. Men de hörlurar på bra. Ju eller så ju. Men jo, det är klart. Det ser du inte. Men... Ja, men ni är nöjda i alla fall då? Ja. Mig som inte drar för mycket intryck så är det... Ja, det är skönt att liksom cancella ljudet. Men jag som är så jävla... Ni har influerat mig. Ska köpa ett par dem. Men det fanns andra, det var bara jag som sa såhär, nej nu ska jag ha matchande data. Men det är ju jobb... Finns det färgglada? Ja, det finns gröna också. Ja. Oh my god! Det var de första de jag skulle ha från början, för det var så lång leverans. Jag ska köpa gröna eller blåa då. Lätt. Ja, nu ska vi i alla fall köra boardingen så får vi se hur mycket jag vloggar på flyget. För att jag planerar att sova på vägen hem. För jag är så jävla... Vi har kudde, vi har filtar där uppe. Mm. Så. Här kom vi. Den där jävla tomten. Den där jävla tomten. Han bara gick rakt fram till piloten. De här två små söta herrarna har bara gått fram till det här liksom. Fram hos piloten och ligger. Så jävla sköna. Hetsigt idag på flyget, generellt. Det var liksom såhär, vi kom upp i luften och sen var det såhär, vad vill jag ha för mat? Och sen bara puff. Och så har vi fått en sån här, ni vet, vanlig försiktigt. Thank you. Inga glas heller idag på plast idag. Det blir ingen lyx här inte idag. Alltså det gör absolut ingenting. Jag bryr mig icke. Jag fick en vanlig flygglaslåda i alla fall. Och så här ser alltså den vanliga maten ut på Jordanian Airlines.
och jag ska absolut smaka lite. Och bortskämd man blir fort. Ja, verkligen. Det går så fort att gå från okej till vad är mina glasstick? Ja, roligt tycker jag. Hur roligt spännande det är. Det har varit mörkt här inne. Men nu drog jag upp den här lite så jag kan vlogga. Vi har typ sovit. Och jag menar såhär, sovit, vilat. Någonting lyssnat på musik sen vi körde. Eller sen vi åkte. Och du... Jag är utvilad, jag är uttråkad. Jag är inte utvilad och jag är uttråkad. Jag är uttråkad också, fruktansvärt. Ja. Ja, vi sitter här. Gire tittar på, jag tror, Dark Knight. Alex död. Ida död. Sebastian aldrig död. Alldeles för peppig för sin egen grej. Han vill bara gå av och göra burpees. Han har bokat ett gympass, jag lovar. En gruppträning ikväll. Ja, det är roligt. Han ska hålla gruppträning. Ja, han ska hålla gruppträning. Sorry. Nej, men så. Så det är typ 40 minuter kvar nu tills vi landar. Men den har gått bra resan, alltså flygresan. Ja, absolut. Väldigt stor skillnad mot första flyget med business, alltså ja. Hit. Men det gör ju ingenting såklart, mest gällande sovande. Men ja, det är där vi är nu. Då får jag nog dra ner den här lilla fönstret igen innan de blir vansinniga. Och man är tråkmånsare. Tråkmånsare. Jag har landat i Stockholm. Vill du berätta för min vlogg vad du håller på att ringa om? Jag ringer parkeringen på Arlanda för att jag betalade för 4 dagar och det blev 7 eller 8. Skitsamma. Jag vet vad fan bilen är. Så att, vi får se om de står kvar. Vi hoppas att de svarar och att den står kvar igen. Åh, vad ledsen det kommer bli om de ska börja, du vet, hämta dig på den eller du vet, alla parkerar innan långtstannet så där helvete. De börjar direkt med att komma hem och göra kaos. Ja, men den är här, men den står i Uppsala. Ja, oh, shit. Precis, ni får ta Arlanda Express först och sen tåget. Hur går det bäst? Ida, vad är du mest sugen på? Svensk mat eller Ella? Ät inte Ella alltså, utan gosiga. Ja, det kan man få. Ja, då tar jag det. Då tar du det taget. Ja. Vad ska du äta ikväll? Har ni en plan? Hallå, min stora nåt. Nej, alltså typ frukostmat. Så här flingor och jobb. Rostmacka. Ja, hon ska ha frostis här bak. Äggemacka med ägg. Hallå, båda till ute. Vad ska du ha då? Hallå, min stora nåt. Jag ser ut att jag står där och käkar en pizza. Jag kan laga mat. Om jag lagar mat blir det en korvstroganoff. Rimligt. Sebastian, ska du gå hem och göra burpees nu? Ja, det är inte omöjligt. Vi sa det, vi skämtar om det. Först hämtar hunden, sen ja. Är jag lite rast. Vi skämtar om det innan när du sovat. Jag sa det, han ska nu göra lite burpees nu. Och då sen vi bara, nej han ska nog på en gruppträning. Och sen vi bara, nej han ska nog hålla en gruppträning. Nu ska vi se om de släpper ut oss. Vad tror du, Alex? Skit om du släppte bilen. Let's go. Det var väl Alex bil, då är det lugnt. Bye bye. Okej, fair enough. Bye bye. Thank you so much. See you. Bye bye. Thank you so much. Nu är vi tekniskt sett på svensk soil, då känns det bra igen. Nu måste man tänka på vad man säger igen. Nu står vi vid bagage 1 och hoppas att det kommer snart. Sen ska jag ju gå in igen i security. Men jag är ganska säker på att jag bokade en SAS-biljett. Alltså att jag bokade min biljett hem till Kalmar med fast track. Så att jag kan nog bara gå in igen, tror jag. Trött. Har du haft en bra resa, Ida? Ja, jättebra. Vad bra, känner du dig nöjd? Du hade inte åkt det. Hon vågar inte säga något annat. Nej, jo, det hade jag vågat. Kunde bli tyst utan dig. Nu hörni har vi lämnat resten av gänget. Jag och Ahmed som ska fortsätta flyga, han ska till Malmö. Jag ska till Kalmar såklart. Vi har varit och hämtat ut våra väskor. Vi har sagt adjö till allihopa. Och nu så ska vi gå in. Vi har lämnat våra nya, jag har mitt nya boarding pass till Kalmar. Och kolla här vad vi såg. De har en helt ny security på Arlanda. Precis borta, längst bort liksom vid SAS-diskarna liksom. Om ni tänker då här borta är SAS-diskarna. Och om jag snurrar runt då så är det den helt nya securityn som vi då ska testa och flyga med. Så nu måste jag lägga ner min kamera bara.
för att nu är vi på security grejer. Men vi hörs om en liten stund. Väldigt nice security här, det nya. De har fått det här nya systemet som vi har sett på flera stycken ställen i Europa. Där man bara lägger alla väskor och allting. Du behöver inte plocka upp några datorer, inga vätskor, ingenting. Du bara kör igenom väskan precis som vanligt. Och det var sjukt smidigt. Älskar. Så roligt. Och det är superfint och fräscht här. Det verkar som att de har öppnat upp securityn vilken dag som helst när jag spelar in det här. Så det är roligt. Nu ska vi försöka hitta våra gater. Gud, nu har jag inte pratat på en stund. Jag är på väg bort till gaten nu. Jag insåg att det var längst bort. Jag satte mig ganska snabbt efter förra klippet och svarade på alla mina mejl som har rackat upp under veckan vi har varit iväg. Vi har ju haft så otroligt dåligt internet. Och sen... jag har jobbat i kapp lite helt enkelt. Men nu så är jag på väg till gaten. Och för er som kan Arlanda så är det borta på C36. Och jag var liksom borta vid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 om ni tänker. Så, nu är jag på väg bortåt. Jag går på. Det är en bit kvar. Sen ska jag äntligen få åka hem. Och få se min lilla vovven och lilla Fredrikin. I'm very excited about it. Mamma Kjellin. Jag är hemma. Varför blänger du på pappa så där? Det är Husse. Hej Fredrik. Hej. Håll i sin. Oj. Han har redan hoppat på mig alltså. Vi har suttit i bilen en stund men nu verkar inte vara intressant. Kom till mamma då. Okej, nu var jag rolig igen. Hej mamma Kjellin. Du saknat mig så. Jag saknat dig så. Nu går vi in håll sen. Så nu är jag i alla fall hemma. Vovin står här inne. Det är redo att gå hem och in. Åh, vad fint hus har gjort här. Kolla, blommor som jag ska döda när han åker till Japan i helgen. Eller hur älskling? Ja. När ni ser den här vloggen, då är Fredrik redan i Japan. Ska vi stirra på dörren och hoppas att den öppnar sig eller? Nej, du ska gå öppna. Kan jag gå och öppna? Oavsett hörni, jag ska bara retas med min karl lite till. Kolla den har slagit ut när jag var borta. Yes. Oh my god, so pretty. Oavsett... Ser du rosorna där då? Oj, vad fina. Jag måste gå till varmt huset sen. Jag har varit borta en vecka i Prime med trädgårdshäst. Det är inte låst. Älskling. Så är det med det hörni. Tack så jättemycket för att ni har kikat på den här vloggveckan. Jag hoppas att ni har tyckt att det är kul. Och jag hoppas att ni vill se fler resevloggar förhoppningsvis nästa gång. Kanske någon gång efter jul eller? Tror du Fredrik? Så är det dags igen, du och jag? Ja, någon gång då. I missed you, boo. Missed you too. Här sitter den lampa i hallen. Ja. Den satt inte där när jag åkte.